Varför blev det Centerpartiet? För det fanns ju även på den tiden fler partier. Det gjorde det. Det är klart att min bakgrund och uppväxt, jag är uppvuxen på en gård, jag är uppvuxen på landsbygd. Visingsö är ju dessutom nästan lite mer än bara landsbygd, det är ju lite ett egen värld, så att säga, ösamhälle. Och till det kom att jag också hade ingifta och kusiner och annat som var aktiva också i CUF, till exempel Centrum ungdomsförbund. Och det är klart att jag påverkas mycket av det och drogs med i den. Men sen när jag då liksom mer började bottna i frågorna, så det som lockade mig då, det var ju att Centerpartiet var ju bland de första ut i frågorna kring miljön. Mm. Och det intresserade mig, för jag har alltid haft ett väldigt stort intresse för naturen.